Marina är en känd svensk konstgallerist, en stilikon, en syntpionjär. Hon har haft stor framgång med ett band som heter BBO. Julian är en talangfull låtskrivare. Han spelar bas i Lustans Lakejer och han sjunger väldigt bra. Och en, ja, han kommer från indie-pop-scenen. Vi träffades första gången vi var med i samma tv-program. Och samma elektroniska bakgrund. Och jag frågade Marina om hon vill vara med på en av mina låtar. Moon and the Stars. Vårt sound kallas för electro-crooner och det kommer mycket av Julians väldigt speciella röst. Som första singel har vi valt en låt som heter The Night. Den handlar om att tro på saker som ingen annan gör. Vi sjunger om hur man korsar havet för första gången. Hur ska man nå månen? Att man tror på den där omöjliga kärleken. Vår debut-EP:n heter Absence. Det innehåller 5 spår. Bland annat en Elvis-cover. Och det är en helt okänd låt av Elvis, vågar jag påstå. In a house that has everything, everything but love, everything but love.